Det är bedrövligt. Jag skäms. För 24 timmar sedan stod vi och lyssnade på Ulf Kristoff Kristersson här i riksdagens kammare. Talade vitt och brett om klimatarbetet, Parisavtal. Och här står vi 24 timmar senare, en natt senare, och lyssnar på det största underlaget i det här regeringsunderlaget. Och rent ut sagt drar hela arbetet för att rädda vår planet i smutsen. Fru talman, jag ska hålla igen känslorna lite här. Men för ledamot Widding kan jag rekommendera att gå ut här på Mynttorget på fredag. Lyssna på ungdomarna, se ungdomarna i ögonen. Kan förklara för dem att vi inte har någon klimatkris. Det är våra barn, våra barnbarn och barnbarns barn som vill och kräver av oss här inne i Tack Sveriges så mycket. Riksdag att vi ska ta tag i det här. Tack. Vad var frågan? Elsa Widding, Sverigedemokraterna. Varsågod. Ja, jag förstod inte riktigt. Jag är inte så van vid det här, så jag förstod inte riktigt frågan om jag nu fick någon. Men jag kan bara säga att det är bra att läsa på. Jag har ägnat i princip all min lediga tid, eller all min tid, sen AR6, den senaste rapporten från IPCC, kom, att tillsammans med ett större antal professorer inom de grundvetenskaper som klimatfrågan bygger på analysera data och vad som faktiskt står i de här rapporterna. Så att jag kan säga att jag vet inte var jag ska börja. Men nu pratar jag inte då om extremväder, det kanske kommer senare. Men det är väldigt viktigt då när det gäller våra barn att vi förmedlar vad vetenskapen säger till dem och ingenting annat. Det får vara slut på religionen.